Jag måste köpa ammo och sånt först innan vi kör. Ja, det kanske jag också måste göra. Okej, till ammo-grejen. Vart är det där då? Jag har ingen aning. Närmst är... Här. Alltså ja. Knapparna, jag kommer inte ihåg dem där. Det här kommer bli fett dåligt, okej. Ja. Move, bitch! Get out the way! Vi tar de här. Såklart vi måste. Vi har assassins! Fan, jag hann inte stoppa dem. Jag har sprang rakt igenom. Escape. Nej, fan. Vi måste kolla på det här. Jag kan förklara oss med det. Fuck it. Vi ska hitta saker. Ja. Fyra saker. Eller... Tre av dem är fake. Precis. Fan. Right. Let's assassin. Ska jag bara ladda igen? Nej. Vakter, vakter. Nej, vänta. Nej, inte ner. Jag springer ner. Men nej, du kommer inte ens ihåg vad vi gjorde. Gjorde jag. Vi ska ju upp hit. Va? Nice. Du. Vad skulle jag göra? Just nu inget. Wow, där är du. Så ja. Boops everywhere. Nej! Nej, ingen såg något! Jo, han gör det. Eller? Såg inte mig. Han ser sur ut. Jag skulle trycka på A. Jag råkar trycka på X. Du suger. Kan du upp lite igen? Ja, okej. Jag har en plan. Jag hoppas den är bra. Bättre än min i alla fall. Vi båda ska ruscha på varsin... Alltså, om vi, nej men de kommer se oss då. Och sen så hoppar vi på dem. Nej vänta, om du tar han längre bort så klättrar jag. Längre bort? Vilken är den längre bort? Alltså han som står här. Ramlar du ner? Jag hoppar ner. Du ramlar ner. Vänta, kan jag snipa honom på något sätt? Tvek. Men hur ska jag ta honom? Vänta. Jag kan skjuta med den här. Skjuta? Alltså, med pil. Den där ska jag skjuta berserk på honom. Ja, jag vill det. Okej, jag kunde inte. Jag kan bara sikta. Går upp på taket. Och så kan du ta han som jag var vid nyss. Ska jag gå ner? Ja, den där Eagle Wish kändes snart. Ja, bra, det är ingen här. Wow. Ner. Vad gör du? Jag hoppar ner. De såg mig. Jag märkte det. Okej, är du beredd? Ja. Vänta, nej, vänta. Jo, jag är redo. De måste ta nej, vänta, mig. Jag kan inte se dem längre. Där, det kan jag göra. Vänta, chilla. Nu då? Strax. Han är ute mot en jävla vägg. Ja, så, jag kan se honom. Okej, 3, 2, 1, nu. Åh, oh, skills! Perfekt. Fan. Okej, nu ska vi upp här då. Jävla kåt. Vi ska inte upp. Men där är öppet av där. Ja. Tar han som står längst bort och så du han vid fönstret här. Okej, vänta. Vänta, hur smyger man? LT. Ja! Fan, vi är bra. Det är två folk där ute. Tre. Oh, det är tre. Smokebomb eller något? Nej, jag sa vi går runt. Kanske vi riskerar ingen, vi kollar först. Lika bra. Det är en kille där. Därför jag ska se om det finns ett fönster där jag kan smyga mig in på. Kan vi inte berserka honom då? Så gör det, jag... Jag ska inte se om jag når. Ja, jag når, jag gör det. Okej. Okay. Vänta, jag ska bara... Gör den redo, vänta. Se till när du är redo. Tänkte jag går in här. Ja, men de kommer distraheras. Ja, och då springer jag in. Ja, okej, okay, bra. 3, 2, 1, nu. Jag kan inte skjuta. Jag kan inte skjuta. Ah, man skjuter med RT. Ah. Så. Jag skjuter honom. Vänta. Han måste gå crazy. Och det står en vakt precis här. De fightade mig. Det la han framför mig. Så, ja, mitt jobb är ju uteslutat. Det kommer jättemånga. Ja, vänta, om du... Helvete många. Hallå, kolla vart jag är. Alla är med mig. Du ser dem. Ja.
Oh my god! Nej! Vad såg de mig för? Okej, vänta, nu är det clear här. 100 pers. De jagar fortfarande mig. Gör de? Var inte med mig då? Ja, visst. Jag tror jag gör. Men, säg vad du gör. Ja, just nu går jag på en kant. Jag hoppar in i ett fönster där tavlarna. Okej. Och det var 2 pers här. Sämsta. Snälla, var det ett? Ja, yeah, that's a fake. Sorry. Du har inte rätt, eller? Nej. Jag har en på G här. Är det bra? Det är en tjockis här. Då är det en. Okej, jag är en kvar nu. Efter då. Jag kommer hit, eller? Fan, skills! Det går inte så bra. Inte? Nej, inte för mig. Det gick bättre de första gången vi gjorde det för en tasan. Jaha, bara lite. Kom inte hit! What the fuck? What the fuck? Nej, kommer de att komma hit nu eller? Jag vet inte, hoppas inte då. Går du besöka ner eller? Nej, jag väntar på att han ska komma hit. Okej. Okay. Han, ja. Är det bara han här? Ja. Nice. Nice. Du tar den. Hoppas det är rätt nu då. Nej! Åh, vem är det där? Fan! En störd person. Tjockis. Snälla. Vem är det som uppmärksam? Typ alla. Han har sett av. Eller åt mig i alla fall. Han är inte död. Sen tänkte du maximize your reward. Ska du ta den eller? Nej, vi kommer anonymous to interact. Men du bara stå still, vad gör något? Ah, det är någon som märker mig. Här är kaos. Jag vet, en kille ovanför oss. En ovanför oss? Ja. Hur gör vi då? Smoker. Klättrar upp. Tog du honom? Ja. Bra. Vad gör vi? Så. Var det rätt? Yay! Okej, vad gör vi nu? Hoppa ner. Det är inte här! Ja. Tro mig. Det är här, här. Hitåt. Här. Hitåt. Mitt håll är bättre. Bara fullt med vaktare, men det skiter jag i. Va? Ja. Ja, 25 022, alltså fick jag 90... 2 000 tror jag, jag vet inte. Va? Jag skojar.